Vi har fått en liten sittan med Fredrik Radenkrantz. Du är vd för QuickCool. Kan du berätta lite kort om QuickCool? Ja, vi håller på att ta fram en lösning för att kunna kyla hjärnan efter hjärtstopp. Så patienter som drabbas av hjärtstopp drabbas av en rad olika biokemiska nedbrytningsprocesser. Och man vet att kyla hjälper att stoppa och förhindra ytterligare skador på hjärnan. Och då har vi en kylmaskin som kyler vätska som går in i en ballongkateter eller två stycken, en vardera näsborre. Och så cirkulerar vätskan där och extraherar värme från kroppen. Vi ska lansera här. Det är inte lanserat ännu. Och om vi tittar då på 2018 så ni påverkades lite av leverantörsproblem under året. Kan du berätta om dem? Ja, det var väldigt olyckligt. Vi var ju stort sett färdiga med vår kylmaskin och när vi la orderlade det här så återkom vår amerikanska leverantör av flödessensorn och sa att nej, men vi kan inte leverera. Vi har slutat producera. Och vi tänkte först att ja, men köper vi ett gammalt lager någon annanstans och fortsätter. Och det gick inte. Det fanns inte att få tag på. Så vi var tvungna att hitta en annan leverantör och hitta en alternativ lösning. Så hittade vi till slut ett amerikanskt bolag som skulle leverera den här sensorn, fast en ultraljuslösning. Så lite bättre. Som märker av om det finns avsöndrad vätska, alltså det är luft i systemet som man inte vill ha. Så vi arbetar med dem och borde ha egentligen varit installerade och implementerade, men det varit lite problem med optimeringen av reaktionen, 100 milliliters. Vi hoppas att de skickar här under veckan faktiskt. Ja, spännande. Och om vi tittar då på, ni vill ju få en CE-märkning och så här. Kan du säga hur långt har ni kommit i den processen? Ja, vi har ju egentligen gjorde en EMC, man tar ett elektromagnetiskt test som man gör på maskiner som inte ska påverka annan än sjukhusutrustning på sjukhuset. Och det är ett krav som måste kunna genomföra. Och då måste man ha den finala, den slutgiltiga maskinen som man ska sälja slutligen i de här testerna. Och i och med att vi inte fått den här ultraljudssensorn på plats så måste vi göra om dem. Men vi har gjort de här pre-EMC internt och även givetvis på ett EMC-labb med goda resultat. Så snart vi får den här ultraljudssensorn så ska vi fortskrida med de där testerna. Och egentligen steg ett, den här CE-märkningsprocessen. Så det blir en viktig input då för vår inlämning till Andoritis Laboratories som gör den tredjepartstestningen av maskinen och som tillhandlar rapporter som vi ställer in till TÜV som är vår notified body. Så att okay. Vi är på gång. Och om vi tittar då på under året så har ni tecknat distributionsavtal med 5 olika distributörer på 8 marknader. Hur fungerar de här distributionsavtalen? Ja, jag använder ju väldigt mycket av mina gamla kontakter. Jag arbetar på ett dietingbolag i 10-tal år och rest väldigt mycket i hela världen, mer eller mindre. Specifikt då för APMEA, Asia Pacific Middle East and Africa. Jag har ett stort nätverk med potentiella distributörer. Men de kommer ju efter CE-märkningen. Man behöver lokala registreringar ofta i de här länderna. Så att nu primärt är det fokus på de marknader som erkänner en CE-märkning för påbörjad försäljning. Och det är ju primärt EU. Och även valt Turkiet, Israel och Nya Zeeland och Australien som våra primära marknader. 32 marknader som då erkänner CE-märkningen. Och är väldigt mycket för 36 graders TTM, Target Temperature Management. Och där har vi börjat och skrivit några avtal som du nämnde. Och några huvudmarknader. Många andra avtal är egentligen färdiga men vi har inte skrivit på henne och det är att de själva har krav på att vi ska ha en CE-märkning innan de skriver avtal. Men vi fortsätter med att identifiera potentiella distributörer och förbereda en lansering i de här 32 marknaderna så många som möjligt. Om vi tittar på, ni har haft ett finansieringsavtal med EHGO och tittar ni på andra finansieringsalternativ också? Alltså som alla bolag försöker man hitta en optimerad finansieringslösning, så vi tittar. Styrelsen då har tittat på andra möjliga konstellationer, samarbetspartners, finansieringslösningar. Det pågår ständigt. Och om vi tittar då på 2019, vad kommer vara huvudfokuset för er? Ja, vår huvudfokus är att få de här tredjepartstesterna utförda med EMC och inlämnande till UL och sammanställa den tekniska filen som överlämnas till vår notify body TÜV då. Så vi får en CE-märkning så snart som möjligt.
Och parallellt med den, det projektet som vi gör, så fortsätter vi ju prata med potentiella distributörer och förbereder själva lanseringen. Vilket vi kan börja med så snart som vi har en CE-märkning. Stort tack för att du tog din tid, Fredrik. Tack själv.